välkomna allesammans till SosseTV och vår egen lilla julkalender. Den som sitter här och önskar er god morgon, god middag och god kväll. Ja, det är Nisse. General förklart. Ja, det är vi som sitter här och trälar varenda dag för att försöka få lite ordning och reda på det hela. Det är ju så här att nu när arbetslösheten stiger och det kan vara svårt att få in skatt, så har vi kommit på någonting som kanske kan vara nästan generaliserande. För att sänka kostnaden för svenska staten så kan man ju byta ut regeringen mot fas 3-are. Fas 3-are ska ju inte göra något på riktigt jobb. Och det gör ju inte regeringen heller. Så då tycker vi det inte mera rätt, eftersom de förde in fas 3. Så kan de väl bli fas 3 också. Trevlig dag på er allesammans. Vad får du? Vad får du? Vad får du? Vad får du?